När hon kom fram ställde han 3 frågor. Vems parkering? Hon svarade hennes. Vem tjatade om att flytta bilen? Hon svarade att det var hon. Vem hade nyckeln? Hon svarade att det var hon. Han tog hennes mobil och gick mot traktorn. Han hade ryggen mot dem. Han sa åt henne att komma. Hon gick mot honom och han sa, tror du det är på skoj? Han sköt och hon föll. Hans fötter frös. Hans kompisar blev chockade. Han tror inte att de visste vad som skulle hända. Klockan 22.18 den 30 juli 2021 kontaktades polisen av att några personer som uppgav att de hade hört skottlossning i närheten av adressen Tunastigen 107 i Notviken i Luleå. Den första inringaren uppgav att det lät som att det kom från stranden vid Tunastigen. 2 polispatruller beordrades att åka till platsen och när dessa anlände påträffade de en yngre kvinna som var skjuten, bland annat i huvudet. Kvinnan som visade sig vara Frida var avliden. I platsbeskrivning anges att brottsplatsen utgjordes av en hårdpackad grusplan i anslutning till en allmän badplats med brygga och båtplatser samt en grillplats. Och platsen pågick vid den aktuella tiden mark- och anläggningsarbeten och delar av området var begränsat med avspärrningsstaket. Området ligger i direkt förlängning av ett villaområde och en förskola. Grillplatsen är belägen cirka 28 meter från platsen för kroppen. Från grillplatsen var siktfältet mot brottsplatsen delvis dold av vegetation och de sand- och grushögar som fanns upplagda. Vägväten stod uppställt cirka 4,5 meter från platsen där kroppen låg. Uppe på dess vänstra bakhjul låg en iPhone-mobiltelefon. I direkt anslutning till kroppen och delvis under dess högra sida låg en tillplattad Red Bull-burk och in till kroppen i höjd med höger lår låg en burk försvarsspray i form av tårgas. På kroppen fanns det synliga skottskador i huvudet, ansiktet, bröstet, på vänster sida av höften och vänster underarm. Underkroppen från midjan och nedåt hade inga skador. Fridas kläder var rena och uppvisade inga besudlingar, smuts eller skador av kontakt med mark, kamp eller tumult. Hennes handflator var hela och utan skador och naglarna var intakta och utan skador. På platsen anträffades 10 patronhylsor i kaliber 9 mm och 4 kulor med diameter 9 mm. Hylsorna låg inom en radie av cirka 5 meter från kroppen. En av kulorna anträffade cirka 90 cm från kroppen på dess vänstra sida och 3 av kulorna anträffade cirka 6 meter från kroppen i sydöstlig riktning mot förskolans byggnad parkering. Vid en kompletterande platsundersökning den 4 augusti 2021 påträffades ytterligare en kula cirka 2 meter från kroppen. Vid obduktionen av Frida påträffades även en kula på insidan av huvudet. Målsägarens kläder uppvisar inte några smutsbesudlingar eller oordning och de badtofflor hon bar på sitter kvar på fötterna och den blodbesudling som finns på platsen är knuten till huvudets anliggningsyta mot marken, vilket ger ett starkt stöd för att målsäganden träffats och fallit till marken på den plats där hon anträffades. Därutöver anges det att de avlossade skotten mot huvudet ger starkt stöd för att flertalet avlossas från samma position och utgör närskott samt stöd för att gärningsmannen befunnit sig vid målsägandens fotända. Vid en rättsmedicinsk undersökning har det påvisats 10 skottskador på Fridas kropp. Skadornas uppkomstsätt har angetts att skadornas utseende och lokalisation talar starkt för att Frida skjutits 5 gånger i huvudet och 3 gånger i bålen och därtill minst 2 skott går igenom den högra handen och den vänstra underarmen. Det har inte varit möjligt att kartlägga i vilket skede dessa 2 sistnämnda skottskador har uppkommit. Vidare har angetts att utseendet av skottskadorna talar för att de avlossats framifrån och att åtminstone en av dessa varit av karaktären närskott. Om dödsorsak har i utlåtandet angetts att fynden och omständigheterna visat att döden orsakats av de 5 skottskadorna i huvudet.
Mordvapnet. Vid 19-tiden den 31 juli 2021 anträffades ett skjutvapen i form av en pistol i gräset invid betongfundamentet till en gång- och cykeltunnel under Mjölkudsvägen som sträcker sig genom Tunområdet och Notviken. Den aktuella gång- och cykelbanan ansluter från Framnäsgatan i riktning från brottsplatsen till Hyvelgränd på andra sidan Mjölkudsvägen. Avståndet mellan brottsplatsen och fyndplatsen för vapnet är strax under 300 meter. Vid anträffandet var pistolen osäkrad och hade spänd hane. Pistolens magasin var tomt och det fanns ingen patron eller hylsa i patronläget. Vidare framgår att vapnets tillverkningsnummer har avlägsnats så att det inte kan utläsas samt att vapnet har varit försett med en märkning som avlägsnats eller gjorts oläslig. Det har inte kunnat säkras några fingeravtryck eller några spår av DNA på vapnet. I utlåtande från NFC över en jämförelseundersökning av hylsor och kulor som provskjutits från den pistol som påträffades i närheten av brottsplatsen med de hylsor och de kulor som påträffades på brottsplatsen och i Fridas huvud anges att resultaten talar extremt starkt för att patronhylsorna avlossats i det aktuella vapnet samt talar för att kulmaterialet utskjutits ur vapnet. Inga spår av DNA har kunnat påvisas på hylsorna och kulorna. Tingsrätten anser att det visat att det vapen som återfanns vid gångtunneln var det vapen som användes för att döda Frida. Teser om motiv. Åklagarna har fört fram teser i fråga om motiv till skjutningen. En tes har varit att Bagheera skulle varit arg över att en bil försvunnit och lastat Frida och eller Salle för detta. En annan tes har varit att det har funnits en konflikt mellan Ali eller gamla gubben och Frida om ett försvunnet narkotikaparti där gamla gubben lagt skulden på Frida. Enligt andra uppgifter ska det handla om hämnd för att offret försökte goa skytten till ett kriminellt nätverk i Stockholm. Med tanke på det överdrivna våldet och att det var overkill så kan det mycket väl stämma in på att det hela handlade om något personligt. Händelseförloppet vid mordkvällen var ungefär så här. Salle vid 18-tiden bestämde sig för att åka till sin väns verkstad. När han befann sig där fick han ett samtal från Banan, a.k.a. Bagheera, a.k.a. Big 38. Han svarade inte men skrev till Bagheera att han inte kunde prata. Bagheera svarade att det var viktigt, att han satt med Frida och att han ville veta sanningen om bilen. I samband med detta försökte också Frida kontakta honom och han svarade: "Ring inte mig din itta." Bagheera ringde ett videosamtal på Snapchat. Han slog inte på sin video men Bagheera satte på sin. Han såg Bagheera. Frida satt bakom honom i en soffa. Bagheera vände kameran mot Frida och sa: "Om du inte samarbetar så ska jag jaga dig till Norrland." Salle svarade att han inte hade gjort något och frågade var Bagheera befann sig. Bagheera sa att han var på Porsön och bad honom att komma dit. Han vågade inte åka dit själv och hade ingen bil. Därför sa han åt Bagheera att komma till Tuna. Inte heller Bagheera hade någon bil och svarade att det skulle ta 40 minuter att fixa en bil. Två vänner kom ut från verkstaden och han berättade vad Bagheera sagt. Ena vännen bad honom att ringa Bagheera och be honom komma till Tuna. Klockan var då kring 6:20. Tillsammans med sina två vänner åkte han till Tuna. Där mötte de El och Zulu. Det hade gått cirka 40 minuter från samtalet med Bagheera. Han pratade med El och Zulu varpå El sa: "Vi löser det." Han försökte ringa Bagheera för att veta om det löser med bilen men han fick inget svar. Bagheera ringde tillbaka och han tror att Frida var med honom då. Bagheera frågade om det var den här vägen du ville gå, Salle. Varpå han frågade om Bagheera hotade honom. Bagheera upprepade samma sak igen och han svarade samma. Sedan sa Bagheera att han skulle skaffa en bil och hämta Frida. Det gick en timme, ingen kom. Han försökte nå Bagheera som inte svarade. Han ringde också en annan tjej och sa till henne att han försökte nå Bagheera. Sedan skrev han till Frida och frågade hur det gick, om det löste sig med bilen. Hon svarade att han satte henne i skiten. Hon sa att hon inte var tillsammans med dem längre. Tillsammans med S, L och Zulu gick det mot Notvikens strand. De hämtade också R från hans tjejs bostad. Han kände sig rädd. De satt där och rökte hasch.
S fick ett samtal och det gick från Notvikens strand upp mot parkeringsplatsen på skolan. Där träffade S en bekant och L kontaktades av Ali som frågade vad Salle var. Han vet inte om kontakten skedde genom samtal eller sms och kan inte svara på varför det inte finns spår av kontakten i utredningen. Det var antingen S eller L som berättade för honom att Ali sagt att Bagheera letade efter honom. L skrev att S var med honom och att de kunde komma dit. L erbjöd sig att hämta dem för att få fram sanningen. Efter det åkte L och Zulu till Porschen. Anledningen till att de åkte dit var bilen och fälgarna. L försökte säga att Salle var oskyldig. När L och Zulu kom tillbaka berättade L att han hade sagt att de skulle komma till Tuna för att lösa det. Men de hade sagt att de skulle komma själva och att de skulle hämta Frida. L och Zulu var borta kanske 50 minuter. Under tiden väntade han vid grillplatsen. Efter 20-30 minuter kom en blå Volvo ner från Framnäsgatan. Den körde mot grillplatsen och parkerades där. Han och hans vänner satt då vid grillplatsen. De flesta satt på vänster sida och själv satt han på höger sida. L stod lite längre fram, mot sandhögen. Efter någon minut kom Bagheera ut ur bilen och han såg att det var Banan. Bagheera riktade ett vapen mot honom och sa att han skulle gå till skogen och prata. Avståndet mellan honom och pistolen var cirka 3,5 meter. Han var väldigt rädd och de andra, S, A och R, blev tysta. Det är möjligt att vapnet riktades mot L också. L frågade varför han kommit dit med vapen och sa att det var respektlöst. Bagheera sa att vi bara ska prata, jag, Salle och Frida. Alla frågade varför de skulle gå till skogen och prata och att de istället kunde prata här. L sa åt honom att lämna vapnet, att de istället skulle reda ut det här genom att prata. Bagheera gick till traktorn och lämnade vapnet där. Zäta och Simme kom ut ur bilen. Simme ställde sig vid höger framlampa på bilen och med armarna i kors. I detta skede var Frida kvar i bilen. Det blev stressigt och alla skrek. Zäta försökte lugna dem och sa att Bagheera bara hade vapnet med för säkerhets skull. Bagheera ropade efter Frida varpå hon och Mickey kom ut från baksätet. Frida var tyst. När de kom fram så ställde han henne 3 frågor. Vems parkering? Frida svarade hennes. Vem tjatade om att flytta bilen? Frida svarade att det var hon. Vem hade nyckeln? Frida svarade att det var hon. På detta sätt fick Bagheera veta vad som hade hänt. Bagheera tog Fridas mobil och gick mot traktorn. Han sa att det var för att han skulle lämna mobilen. När Bagheera kom till traktorn tog han vapnet. Han hade ryggen mot dem. Bagheera sa åt Frida att komma. Hon gick mot honom och han sa, tror du det är på skoj? Bagheera sköt och Frida föll. Zäta och Simme blev chockade. Vad hände efter skottlossningen? Enligt tingsrättens mening kan det av utredningen inte dras någon annan slutsats än att Simme, Zäta och Bagheera omedelbart efter mordet lämnade platsen tillsammans i den bil de kommit och att det är Simme som kör bilen. Genom uppgifter finner tingsrätten visat att Volvon därefter kör längs Framnäsvägen i riktning mot en gångtunnel där mordvapnet senare påträffas. Uppgifter ger ett starkt stöd för att det har avlossats skott från bilen under färden från platsen någonstans längs Framnäsvägen. Det har hittats ett skotthål i bakdörren på bilen. Polisens forensiker har gjort det sammantagna bedömningen att mordvapnet avfyrats mot bilen så att den i dörren påträffade kulan har skjutits in i den högra bakdörren snett bakifrån. Tingsrätten konstaterar också att mordvapnet hittades längs den sträcka som bilen färdats. I vilket sammanhang den kulan som orsakat skotthålet i bakdörren har avlossats, om det är en kula som på något sätt rekylerat i samband med att Frida sköts eller om det är en kula som skjutits ut ur bilen eller till och med efter bilen framgår inte av utredningen. Eftersom tingsrätten funnit att Bagheera var skytt och dessutom funnit att Bagheera åkt från platsen i bilen anser tingsrätten att omständigheten saknar betydelse.
Simme med 2 andra killar kom med bil till hans föräldrars fastighet omkring klockan 1:30 på natten och hämtade den vita skåpbilen samt lämnade platsen med både skåpbilen och den bil de kommit med. Uppgifter säger att 3 killar avlägsnade sig från platsen i den vita skåpbilen efter den andra bilen hade tänts på. Filmer från övervakningskameror på Porschen framgår det att omkring 03:40 på natten kommer en mörklädd person gående längs Porschevägen som sedan svänger av in på Professorsvägen i riktning mot Alis lägenhet, så låg en bit längre fram längs den vägen. Av de uppgifter som har lämnats av Ali framgår också att Banan kom tillbaka till lägenheten under natten. Genom omständigheterna finner tingsrätten sammantaget att det kan hållas för visst att det är Simme, Zäta och Bagheera som med Simmes mammas Volvo V50 tillsammans kommer till Simmes föräldrahem för att hämta den vita skåpbilen och därefter kör med båda bilarna till Åträsket där de lämnar Simmes mammas bil och sätter eld på den, varefter de kör tillbaka till Luleå och Porschen där de lämnar den vita skåpbilen på den parkering där den senare under morgonen påträffas av polisen. Bagheera tillhörde gänget Filterlösa grabbar eller FLG som är en nära undergruppering till Shottaz. Men efter inre konflikter där bland annat en vän till Bagheera som kallades Nino blev ihjälskjuten i Rinkeby så höll han till i Luleå. I den sammantagen bedömning anser tingsrätterna att det visat att Banan Yusuf a.k.a. Bagheera hade pistol under dagen, att han varit arg på Frida och Salle med anledning av bilen, att L åkt för att prata med Ali, att Banan Yusuf under tiden kontaktat Frida, att Frida hämtade sin bil och åkte till Tuna strand tillsammans med Banan Yusuf och att Banan Yusuf på platsen hotade L och Salle med pistol, att det blev diskussion om bilen och att Salle lade ansvaret på Frida och att Banan Yusuf sköt Frida med flera skott, först i bröstet och sedan i huvudet, samt att Frida avled på platsen. Eftersom det varit fråga om flera skott riktade mot bröstet och huvudet samt att något skott varit på nära avstånd anser tingsrätten att det visat att Banan Yusufs avsikt var att döda Frida. Gärningen kan inte bedömas på annat sätt än som mord. Tingsrätten anser också att utredningen ger stöd åt att Banan Yusuf har hotat L och Salle med pistolen. Att hota någon med pistol på det sätt som skett är enligt tingsrätten att bedöma som olaga hot, grovt brott. Åtalen i den delen är också styrkta. Sammanfattningsvis anser tingsrätten att Banan Yusuf ska dömas för mord och olaga hot, grova brott. På grund av dåvarande lagstiftning och att han var 19 år vid mordet så döms han till 14 års fängelse, vilket är maxstraffet på grund av hans ålder. Ali, a.k.a. Gamla Gubben, 33 år, som för övrigt är rapparen Yassins kusin, döms för medhjälp till mord. När det sedan gäller Alis medverkan konstateras följande. Ali har varit närvarande under hela dagen. Han har också varit medveten om att Banan Yusuf bär på en pistol och att Banan Yusuf använt pistolen för att hota Frida och att det handlade om bilen. Vidare utgår tingsrätten från att Ali som har varit med vid tillfället också förstått att Salle dragits in i konflikten. Ali har även haft ett möte med L som tingsrätten funnit har hört samman med den pågående konflikten. Tingsrätten godtar uppgiften att det var Ali som tog kontakt med L samt nämnde för L att de skulle hämta Frida och komma till grillplatsen. Av telefonlistor har det vidare framgått att Ali cirka en halvtimme innan L kommer kontaktar Z som kort efter kontaktar Simme och ger den Alis nummer, varefter det sker samtal mellan Simme och Ali. Tingsrätten anser också att utredningen ger stöd åt att Ali varit medveten om den höga konfliktnivån. Ett vittne har berättat att Ali var orolig för att någonting skulle hända och därför ordnade så att Z skulle hålla koll på Banan Yusuf. De uppgifterna talar visserligen för att Ali möjligen försökte dämpa konfliktnivån. Likaså har ett vittne berättat att Ali när han hörde talas om skjutningen uttalade någonting i stil med:
Åh fan, han gjorde det. Vid en sammantagen bedömning anser tingsrätten att den utredningen som finns ger stöd åt att Ali insett att det funnits en beaktansvärd risk för att Banan Josef skulle komma att använda pistolen för att döda. Ali ska dömas för medhjälp till mord. Påföljden blir 12 års fängelse för Ali. Z, 19 år, döms för medhjälp till mord. Tingsrätten anser att det har framgått att Z åkte och hämtade Frida, var med i bilen och på brottsplatsen. Det konstateras att Banan Josef och Z känner varandra och umgås i samma kretsar. För tingsrätten framstår det redan i sig som sannolikt att Z kände till att Banan Josef bar med sig ett vapen. Genom vittnesuppgifter har det också framgått att Z fått veta att Banan Josef tidigare på dagen haft en pistol och hotat Frida med pistolen. Han har också varit medveten om den pågående konflikten och det har framgått att mötet syftade till att reda ut ansvaret mellan Frida och Salle. Tingsrätten anser att Z måste ha insett att det funnits en risk för dödligt våld vid mötet och förhållit sig likgiltig inför den. Han ska därför dömas för medhjälp till mord. Påföljden blir 6 års fängelse för Z. Simme, 33 år, döms för skyddande av brottsling, grovt brott. Tingsrätten konstaterar att ingen av de hörda personerna har berättat att Simme var med under dagen. Simme har varit tyst under förundersökningen och inte yttrat sig vid huvudförhandlingen. Första gången han framträder i utredningen är när Z kontaktar honom vid 20:30-tiden på mordkvällen. Att köra en gärningsman och brottsoffer till en brottsplats kan utgöra ett sådant främjande av den brottsliga gärningen som gör att en chaufför kan dömas som medverkande. För att så ska ske måste det emellertid vara visat att chauffören förstod vad som skulle hända och förhöll sig likgiltig inför det. Även om det kan misstänkas att Simme hade samma kännedom om situationen som Z, så saknas det uttrycklig utredning till stöd för detta. Omständigheten att han varit tyst kan inte användas som ett bevis för hans insikter. Även om han stickit ut bilen på platsen när han bör ha sett att Banan hade en pistol med sig, anser tingsrätten att åklagaren inte hade visat att han hade haft sådant uppsåt till sin medverkande handling att han ska dömas som medhjälpare. Åtalet för medhjälp till mord kan därför inte vinna bifall. I andra hand har åklagare gjort gällande att Simme ska dömas för skyddande av brottsling, grovt brott. Utredningen har visat att Simme körde skytten från platsen, att han åkte för att hämta ytterligare ett fordon samt att han var delaktig i att bränna upp den första bilen. Tingsrätten anser att Simme därmed på grund av sitt agerande ska dömas för skyddande av brottsling i enlighet med gärningsbeskrivning. Han har varit närvarande på mordplatsen och således förstått att hans åtgärder hjälpt skytten att undkomma samt undanröjt bevis efter honom. Gärningen är att bedöma som grovt brott på det skäl som åklagaren har anfört. Påföljden blir 3 års fängelse för Simme.